What have you preferred? No, no, it's done. Outside, and then we'll change. Do three that way, and then three the other way. Thomas Persson, mxstar.se, vi är på plats i Kegums i Lettland på lag-VM-banan. För Race Magazines räkning har jag varit här idag och testkört KTM Factory motorcyklar. Så att vi har alltså kört Jordi Teixeiras 250, Antonio Carolis 350 och Ryan Dungeys 450. Det var otroligt kul faktiskt. Kortfattat skulle jag bara vilja säga så här att fick jag välja så skulle jag ta Carolis motor, Teixeiras fjädring. Och Ryan Dungeys fotpinnar. Men jag skulle nog ta det, för 350-motorn helt fantastiskt. Men Teixeiras fjädring, mjukare, Carolis på tok för hård. Dungeys motor lite för vass för mig. Men det var jättekul och det kommer mer framöver i Race Magazine. Så tacka hej från Kegums.